Ja, d'accord, willkommen schon mal. Ich bin da, ich bin da wieder sicher. Ich bin da sicher nun mal. Mensch, hallo, du hast auf hier schaut. Ich denke, wir sind von der Perle. Und ich bin schon hier. Ich bin schon nun mal. Ich bin da willkommen, du bist schon mal natürlich auch auf hier. Oh,
singing lower down where men are down. Dagens ocha Jesus, so sing Jacob and Hakarle. Framma himmelen I never shown halt Jesu dur bliss ocha tal. Shalt fair perlo porstreo, o vid gut götter soja. Hallå fram vi att låsinja herranen och här verur vi ta tryggnande I undran herre drottr. Jag hade en nummer 53 till herra lojus. Fjöldtjen sommar fler At inda hat Un rymden till mun talar Ta lökor tutlar Mellom stein och er Ta syngur sam Mun frälsare till tur Singur sam og frelsare til tog Hver mykjel god til Herre Ta Jesu minnes tesen god og sparte Sun som en lät han dotcha fire med. Jag frälsar in sig själv han icke arde. Men blödde ut där skilje icke är. Ta singur salm och frälsare till Singur salm og frelsare til tog Hver mykjel god til Herre Ta Jesus kjemur glede vil oppstoja Ein slik som ei avur have mest. Ui taksen dei
mjög skalin í ur núja og rópa hótt hver mítil gútt du er. Tva syngur som og frelsare til tú Vi tenker en atrat, mar 1416, med frelsaren tåg i sin faun badne mot. Med frelsaren tåg i sin faun badne mot. Og løyte meg fram mine løy. Nu ute skal færa, jeg vet jeg så vel. Han løyer og svøyker til øy. Nu ute skal færa, jeg vet jeg så vel. Han løyer og svøyker til øy. Kom bøyk var knø fire honom mot bad. Han kjenner så vel skillnar tar. Men om det nu her verur søgnast og fer, vid møtast om ikkje mån gar. Men om det nu her verur søgnast fer vid mötast om ikkje man går. Vel kunde i glede ter yngst vatne mot og givet her gavur av god. Men tek hesa bøybelag som ullon er av nøye og karløyka full. Kessa bøy bellad som ullon er av nøye og karløyga fullt. Om frelsona bær honar på badne møyt, om han som gav fullkomnan fri, om han som tog domen og straffena bær, han fylltest vi åkara liv. Om han som tog domen og straffena bär, han fylltest vi åkara liv. Ikke nøy mot anlit älter mot bad, nu fölna jag blåman kött oj. Mægd vækrare anlid vøy suttja tu fast, men ongan som elskar til møy. Mægd vækrare anlid vøy suttja tu fast, men ongan som elskar til møy. Kjøtt græse a grøv møyne veksur møy bad, møyne armor oi møysti ar tøyn. Men oi herrans høyre kan vikast et sti, han fører a trygt oim til søyn. Men oi herrans høyre kan vikast et sti, han fører å trygt hjem til sol.
Ja, hendene fyr, alt som er hjertelig velkommen, og særlig til dikken, Jens og fru. Vi gleder oss at vi takker herren har lagt dikken hjertet. Vi sunker akkurat nå enn denne sjansjen, og dette er en av dem sangen som man kanskje ikke kjenner først av vers best. Det er annars ofte man sanger her, så er det først av vers, men dette er tre av verset at vel kunde jeg gå over til yngst badne mot og givet her. Vel kunde jeg glede til yngst badne mot og givet her gaver av godt, men tekes av bøybel at somalen nere av nøy og karlaga fotl. Det er et vers som mengan er citerer og mengan er skriver som en halsa til bøt, bæg fra foreldrene og øren vi. Og jeg halte at det er alt områdende, at det er til det som hever noe virre, at det er ikke det som er godt, som er virre her i løven, men det er årgodt, så det er skal være om alle ræver, og til det som fører bedre jøkken, og som tar løven her er færre, da jeg har i grana, og alt løven er fallende, så er det at vi vil vakne opp at det hinner med inn her som det er aldri natt du skal. Det er som alder og så er det omgang tøytning for det her. Det er godt å kunne vite det, og det er årgodt som vi er. Vi skulle legge løtene i Herrens hender framhaldende. Herre, vi takker deg for det. Enda et høve vil jeg komme sammen om 10-20 år, Herre. Takk for det. At du er til samme høyest. Tøyen er brøydest kring åkken, og høyest vidbrøydest, så er du en samme. Du sier at du er til samme, og i kjær, og i det, og til evigere tøyer. Og det er godt at kunne øye en frelsere som te, og som alltid lever åkken til beste, Herre. Du vil lese at du Æst her heima og bygge fyrir okkon, Herre. Og hva er det ikke trygt å kunne vite til at vi er båren oppe av tøynen egne bønnen. Og takk fyrir at vi også kunne bygge til tøyn og forvante at du sverar okkon. Og det er også tøy trestig her vi kommer sammen. Og vi bygge om tøyna sikning her i kvöld. Vi bygge om tøyna velaing, Herre, og vi Vi hadde fyrir Jenis og en særlig hans som skal bære året fram, at du skal gjøre honom året og kraft fra tær til at bære tær fram, Herre. Ikke østene vi kvalitet av en særlig hans, Herre, jeg bære fyrir tøymon som høyt er sett, Herre, at du skal være tjøy tøymon og gjøy tøymon. Vursdom fra tær, Herre, til at tæk avgjører som er land og falsk okkar av gagni og fram, Herre. Vi leggjer okkar alle tøyner hender og takkar tær fyrir alt, mest av öllum fyrir tøy. Gaste sjálvan fyrir okkum. Så vit eg lovit her. Tøy navn er amen. Så takka vit. For at sinja rúgt om æru og glei. Nummer 1200. Rani. Hallo, Fira. Takk. Eg aldrei gjerne sjúvi røysa Hei, som jeg har hovedet til deg, Gusser. Rykt om ære og glede, sala søker til deg. Men når sess vi tar en frelst og ut og vi av Her i lysens bøk vinner, her kvars godspans navn vær. Høyr at olvar sjans borsmål, ert ut navn skriva her. Ert ut navn skriva her, her kvars godspans navn vær. Her og løsens bøg vinner, ert ut navn skriva her.
Vøster sintun som sandur, vøster reihon som blau, men mit frelsande blaue, anna utstrykar tau. Om du tekur mot honom, som at sin hana bär, verur stedt ut i himlen, åt ut navn skriva här. Ert ut navn skriva här, här kvarts Guds bans navn vär, här du lysens bög vinur, ert ut navn skriva här. Och i huxe om stegen som en salkött skall nå, är det säll och öd lero, och herr Jesus dig sjå. Här hit idla oj tjemur, och här glädje bärst vär, dyra sval få ät vita, ert ut navn skriva här. Ert ut navn skriva här, här kvarts Guds bans navn vär, här du lysens bög vinur, ert ut navn skriva här. Jag hade vi tagit ena trätt är en genus släpper med att det här var nummer 208. Ert ut hjärsta trött att hon går väg. Ber till Jesus. Ert ut i arsta trött att ungon veje, ber ta till Jesus, ber ta till Jesus, tidges sorgen stauri dig tung glädje, ber ta till Jesus i dag. Ber ta till Jesus, ber ta till Jesus, oj slukan vin, oj ur du. Han fram om atlar kans du bror kattla, ber ta till Jesus just nu. Renna sorgar tar att unnån kynnån, ber ta till Jesus, ber ta till Jesus. Hinges du av gomn och svar och minnån, ber ta till Jesus i dag. Ber ta till Jesus, ber ta till Jesus, oj slukan vin, oj ur du. Han fram om atlar kans du bror kattla, ber ta till Jesus just nu. Tidges dimmer skuggan ur att vera, ber ta till Jesus, ber ta till Jesus. Räges du att fram togen kan bera, ber ta till Jesus i dag. Ber ta till Jesus, ber ta till Jesus, oj slukan vin, oj ur tu. Han fram om atlar kans du bror kattla, ber ta till Jesus just nu. Tinger sjuka arma sorg och nejen, ber ta till Jesus, ber ta till Jesus. Gerst är lojen, mysk och ötter dejen, ber ta till Jesus i dag. Ber ta till Jesus, ber ta till Jesus, oj slukan vin, oj ur tu. Han fram om atlar kans du bror kattla, ber ta till Jesus just nu. Ja, tjus väl Jens. God kvöld, att Samuel och Metalia
Glæver for at være. Det første før jeg vi så selv. Jeg synes det skam, va? Ja, det får galt. Peter finner på nok, ja. Hva jeg alltid sier kvalt? Vi alltid tar oss om min beste vin. En vin som jeg har åkt fra tog at att jag var smådrunkar. Jag minns anka löte här och jag inte har älskat Jesus. Jag har alltid sett att det var några få idéer att jag bor de första för i Guds hus i Salem att förra. Och jag har varit i Guds hus och jag älskade det. Jag var morgon och lövde när en riktig folk och hörde en fantastiska tale fra Jokvan som nu feras runt om i heimen och man märker det otroligt gott där. Han ständer här och fortäller för dem. Han bara fortäller en episod han fortalte. Jag hade det nu var kvalitet, torskvalitet med det visst. Han var och han mötte i eller Tirana, han heter Hölstern i Albania. Nu är han tror och tjej och trus. Har lustet här Albanien som hemsens första ateistiska stat. Och tar byggde ett hus här i mitt ur byn. En block som man kallar det. Här och i ödlis i utvalda kommunistiska embassfolken i Bufe. Och arbete. En stor ansäl vid 2500. Han rummar i 2500 folk. Här höll det sig i stora kongressen här. Och första kommunistiska ateistiska stat som god var inte till mig. Och han säger, jag har alltid torskvöld, ta hötet där en väldiga stövn i Söld. Och han säger att Sucha kunde ströma fram och möta Jesus. Fantastiskt, han. Det var stort höjden. Jag får fortälla om Jesus, om det som åker som... Ja, det som jag upplevde som av Jesus för att vi var smådrunkar och... Självande, det var bara brott på kyrtet. Jag kunde skriva flera böcker. Jag hade skrivit ena bär om det här, men jag kunde skriva flera böcker. Och jag ska lova att jag visste att jag... Något var att jag inte tår att skriva, simpelthen. Då är det väl dömt till att vara fjäs fram och undan. Men några ting nog för jag tagit ut så stannat ut i boken och kanske inte alla vill känna. Men jag sa till Gröda Bakobården runt och jag ska lätta Peter Långkran av hans här få några böcker att lätta av bordet till kunna äga deras och så utköpas. Då jag präntade 2000 och jag hade en 400 rätter. Så jag vill gärna få bådskapen ut. Jag tar råd mig till att pränta. Begynna 500. Jag säger nej. Alltså jag säger bådskapen ska ut. Jag har inte sett det mer än. Jag säger att jag gör inte. Han ska ut och kossar. Jag hade hon sällt och i 12 räntor och allt. Men när man tar bådskapen om Jesus. Om min Jesus. Hur ska man lösa Jesus? Jag får lösa ett brott i Bibeln om Jesus. Men så får jag snart fortälla ett brott som jag läser från någon annan skene. Och en norsk blä som kanske fler tycker att känna att det är ett troens bevis till tiden. Han är evangelisten som han dejer nu, men Arle Edvarsen står för tog blä någon. Det här var en rik för sådana som stod det nu, en rik var missionärer runt om i hemmen. Men Arle Edvarsen skriver, min minnsägna för han skriver ett brott och troens bevis som vi inte glömmer. Så han säger, han lyser akkurat min älskade Jesus. Han säger, en gammal präst, folkakyrkpräst, blev en förspurter, att han har ett långt liv och i Guds tjänaste. Kvärt ständer sig efter, kvärt här, om Jesus. Eller kvärt ständer sig efter, kvärt här, om ta liv. Och han säger, jo, det är sövan om pappan vid bäckdittar. Han säger en unger studenter för upplösning av syste protok. Han kom ut efter så skulle det där fejrast att han äntligen var livet vid Lestron.
Og alt samlaist at han kom mot honom, han stod upp bland fyrir høvstidnar og hvað hendur han dumpar, han megnar ikkje, han klarar det ikkje. Han kommer ut at han skamfotler og hugsar bær om eitt og til hvordan kan jeg snusja mig ut ur bygningen. Og han finner ikkje trappenar, han veit han er bæk dyr og han leder dittnar upp og skal släppa sig ut. Og her stender pap. Och pappan säger, Jakob, jag visste att detta kunde hända. Ta möjligen vär. Och visste att det hände, så hade det bråk för mig. Visst du får ut en hinna dit när? Ja, du kunde gott undvara mig ena löt, men du kunde inte undvara mig bäck dit när. Och hade er god vid bäck dit när. Jag vill säga att det är det som Som hvis jeg skal løse Jesus, det at han har alltid vært her til å ha brug for det, og å ha brug for det. Det skal jeg love deg for, og å ha brug for det. Da skal jeg så si at jeg synes fra Jesus. Men han har alltid vært her. Og jeg skal alltid vite at du som, hvis du ikke kjenner han, snakker jeg som ikke kjenner han, at jeg kan ganga vel, og jeg kan ganga som åttast vel, og följande gånger vi allt här vid och kräver fantastiska möjligheter framåt vid underlånd. Men så knappligen är så stant och här. Och så har jag brukt för det. Är det hjälpen tar som människor kunna köpa. Och ta eran här. Ta igår narka spektet någon och kanske är det vi ut i köken där. Ta allt så svart ut att de bara vill rymma. Ha? Ta eran här vid sin hjälp. Han är inte bara här men han är här vid sin hjälp. Och tas i Petra syndrom med apostelsund Tucci för att läsa till örende tar han är samma vid Cornelius apostelsövan Tucci och i för att läsa till ena vers han tåsar om och spyr dig om det inte har hört om Jesus ur Nazaret det är örende 38 om Jesus ur Nazaret hos god salva är han vid heliga andanon och kraft. Han som gikk om og gjørte vel og grøtte øtl og kjevelen jeg finnes valgt av til god var vi hånd. Halleluja. Men da man så ommeter det vel denne maten som jeg skriver på. Jeg tror ikke uten omtås. Altså, han som tilstendig ikke han som gikk om og gjørte sinte vel og grøtte nøkker og som djevelen her finnes avvirkan og han er så øyla kontant og så øyla nevnt all det, jeg elsker det her altså. Ja, så er det da. Det er bare en måste om jeg var. Det er kvitsvart og god sruts. Det er anten han som vil komme vel eller han som vil og lette seg. En av nåttene av landsjukhusen og fyrre noen år siden jeg har haft, eller har vakt nåttan att leja det och att skoldeltan är värda visst och jo, det passar jag anser att jag har arbetat av skiastånd till nåttan och det var inte något att göra frutja kvöld men det var inte något att göra och så här var det tryggvande portörer med en annan en som heter Dia han konan Britt, ja, hon kjøpte opp at vi en av de deier fra en heim til herren, en av strontene, Rasmussen, jeg tror nå. Men de brente for Jesus. Han gav blei ut som et vaktaren. Jeg var ikke nærkere til å minnes det. Han var ikke han som krok var i næka under bord. Og sa det her, og en tvær trutcher ærer, og ta så fri eller så, og ta seg øyne nok, og ta var antalt om Jesus og lägger kanske några hårt då att nu hur som från såna min och så honom som kan grön och ger åtta jävlar nu jag kommer hem imorgon och är färdig in till Anne hon är coach nu och hon är gravid var sett till att äga och att tredje son för att det är natten då tar jag imorgon så ser vi gärna att vi studerar kaffe måste färd ner och fylla vaskmaskinen. Mitt av sonen tjokan Hattler, han
Hur gammal var han? Två tror jag. Han gänger golven och han släpper vid självant. Så jag tar inte hånd någon för ni vid varselklaunen och för in och i varselrummet. Och detta var en lång gång ner i tjattlaren om vi låg på en gömselrum för kvarje lejlighet. Det byggningen runt, den nyaste lakna byggningen runt. Mitt och här var så trojrum, torsterum och ett varserum vid fem av varsmaskinen och en torsterum. Och jag fick så varsmaskinen och hattlar för spekligen in i mittlån och fick fram vid vätsen och fem av varsmaskinen. Feimann, ja, einar defektar vaskmaskina en torsstrum. Og hver det hender veit ikke, men jeg atanna, ta minnes jeg at jeg hørte et eller annet. Noe underlilja og måtte gange ut mot en minutt. Ta i vent med vi at vi ikke tar stendt han laster fastur i middelen. Er vaskmaskina og et rør, streimer han til å tisja han og han stendt pura. Lövläser. Det som har hänt är att varsmaskinen har ett effekt och tar det vid och omvalt denna. Det är tidigt bakväg som borstår och har glömt att elmontera den. Och det var så kyla läst ta till några år sedan att lightninggrön, högslightninggrön har fått in i vägen utan några kontakter eller något. Så det är kvar i kontakten. Är den inne i rum, någon är den inne i nästa rum, är den i trea rum eller kvar i rum? Nej, det var den inte. Det var inte kontakt. Det var inte nävbrottar. Helder sig ut i gången. Hon var för enda någon inne i en rum som var last. Det visste jag inte en gång. Det visste jag inte om att han. Så fortäller jag drönchen och lilla bötnen och svår här att det är platt att kroppar sig in i en maskin. Så det var spurningen, hon stod som en, alltså jag krockade blunta, han spelade för en här krockade tjej, eller gått där krockade tjej. Så det var spurningen om när förra baden att dödkära. Jag stannade här och tog bättre, fick inte också allt det som jag också nu. Va? Tog bättre. Tog, hvis jag gör det här, hvis jag var för en lätt efter en kontakt så är jag blir säker. Det har vi ångade Ivas då i Söje Enta bara ett himmel inne tja, åt Nålsen till ången Ivium ta. Men Herren spart mig undan tog. Jag huxade inte som alla gör men jag tog igen. Jag tog igen och arbetsrätt lite hur kan alla omstår att han har till skrivit den med blänen så att jag ser till ången. Ange människa i förklaring om kvi och i pappa och soner i livet. Tog jag det här ange, kvartje. Vi vet inte skockvån eller gulvet eller näka som kunde greja från kvi och strömmen i kajsen och förutsagt mig och glåba i här eller ståba i här. Jag tog han läsan, det skulle inte vara görligt. Läga ner av gulvet. Och det var inte det var inte en vanlig bön som tar för om mina varrar. Det var råp och det finns flera år och en klarare trots om det. Det är kanske det, så dant. Det var råp till Herran och nära råp av innersta hjärta om att ge någon son och natt. Och jag också är kjallande om att kvart det är tragiskt om en vika så så skulle Anna i ja, hon klarar kätta och jag klarar den av ett själv. Och jag bläkade mig i ivran och han spurt mig en ivlakt när det är att när kvart kört så gav sig först hjärtamassage till mån till mån. Jag slapp för att svära till en annars ivlakt en svära. Spyr bort. Själv han huxar inte. Han är bara rått och hjälp. Och så svärta. Jag gör rått om hjälp. Och jag bara, tar vi bara upp till att färgen vid bäckdittnar skulle hjälpa. Det var en gång ut mot en minut. Och jag visste att här var han inte vågt. Han var färsen. Så började jag reaktioner och kom i anledning och natt.
Jeg bor jeg så sint dør for ikke at kjøttet skulle være for stort. Så jeg hadde vært god som virket, ja. Det er jo jeg kunne ikke gjøre. Så får jeg opp vinen og fønnest. Og leian og sannsjena og Anna tog iver, og jeg ringte så til en gammel min i heie, Ola Mikkelsen, narkoslakna. Og han sier, jeg kom beina veien at kom til Oma vinen. Og annars, hun sier, her var hun ikke lov. Hun fikk, det var en bamse eller hva det var som han elsket, som han knappet igjen. Hun ble en nærkere trekninger og i anleden. Jeg bærer en såmann for inn og ta litt lille vateren og trus til å bli åtta. Og neste etasje tar jeg i støkk av henne, en sjukre søster kommer inn. Og hun hikker alt mer og Laten fyrir gongt, hún trur strå at hún slipper sér út og fór inn á badnadælten og hún sér, ég veit hvað gengir fyrir sér og hægt gælut og ég enn stend við einu sonu, einu degin sonu við fönnist. Og þetta hefði hef som fortalt að hann að fyrir, hún var pjör að sjokkera og fór upp að bli åtta og Og blir så hildnur atur i ett døgn bæir og utskrivar atur dæin etter. Da til streymur var her en døgn i eisen, så slapp ikke heima. Men hatt av hver tal ein episodan, hos jeg opplevde til henta Jesus som gonger om og gjør vel og grøyer öll. Det var fantastisk. Han hei meg inn, stemmer hver ferden inn et liot her også i halsen han. Tassast inn, og han mist en part av fjorda fingre. Nei, han ikke mist, han har kålet over opp. Og boven opp, og med til at her er til som jeg har givet noen liv i atter. Til man kunne ordne at jeg var fingret. Og jeg minnes at det var ikke nivå, altså. Og var jo veldig aktiv antall i akkurat da. Nægre personer som samlet seg til møter vikene 18 år. Det var ikke særlig familievinner, det som gjør det da. Men Anna var sett til at jeg er den yngste flyttet det. Og da hadde jeg arrangeret et møte av sant. Og her ble vi Så stod vi frelst. Jeg har alltid seks folk blitt frelst av til møten. Og det finnes flere syndrom og måske det være reaksjonen til måske og mannen. Og på det som har vant deg for å hente. Men og boen opp om en finkre skulle bli normal rett og råge. I hver sånn kan det ut. Men godt arbeid jo som han vil og på sånn mat. Knapp blir en del så sier vi til hva vil dere kvart? Jeg finnes fotland fri i for at fingeren skal takast. Han ble så tidsen av åttast av li og for og helten av midtast av beinet ble så tidsen. Så det mangler en del. Og her sier vi med, vet du hva? Hatta skal han, hatta for han missa tog at ånden fyrer at trikva honom tar han for å fortelle om hva det hendte og kjattleren i dag. Og det var fotland fri i det her, og finnes jo at fotland fri i det her. Og det var fantastisk da en samfunnsmøte i utrådshøttene av tvører. Vi var 13-14 år siden. Takk om det han stod her og fortellet for den unge hvordan han egnet for seg over deg og viste at de manglet det finnes. Hvordan Jesus var kommet av Vitsjan og hei Bjarkehånd. Hatt er tann Jesus som jeg kjenner, og som jeg elsker, og som jeg ønsker at livet sammen vi. Tredje list. Og det yngste er at du, hvis du ikke kjenner Jesus på andre maten, virkelig han ble gripen av ham, som tann som ønsker å komme inn og ta minst i detaljene i livet akkurat, og hjelpe og stå i råken. Og til selv om oss er velstende til samfunnet, så er det ikke lagt. Altså, til ikke tro, lov er ikke lagt.
det vanliga liv. Men liv som av Jesus är lätt. Det ska jag helst att säga. Utan mån till kvart och strujes vi. Det kan vara, det kan vara fysiska troplagar. Det kan vara salarliga troplagar. Något strujast och medaliga något vi salarliga troplagar. Vi angest. Vi depression och imenska graden och så är. Fa Jesus, han som kan glömma sig väl. Så tatt inn at din hjerte som tabir til. Men det yngste er at du omgått glemt etter om feir og bergtittnar. Du til han sluker feir som Jesus innskjør at vera fyrok. Han tenker at døm i gamle testamentet til kvinnan som en dag så kommer der berante sonen tjående heim av marsjen. Han fick hoppen. Och detta var inte en för till vildarliga personer. En son. Detta var en son som hon är finche. Som gav från herran. Tog hon är just profeten. Jag läser om det och i sätten kan konga bok 4. De kunde läsa det ganska allt. De kom hem i färre grejer för att du. För jag sitter om togna. I sätten konga bok 4. Här läser jag om Elisa och hesa ryke ontsina. Så ständer att Elisa han kom förbi här som hon bodde med honom i åren. Och hon säger vid mannen vars kvart. Jag som i åren som kom förbi här att det är en god smäver. Jag har alltid att jag ständer att hon nådde han till att komma in till teja detta. Och visste hon någon vinsälig och kärleka. Hon säger, man, vad ska jag också för att göra ett kamer uppe i loften som han ska äga? En fantastisk tanke. Och som sagt så gör det det. Så kvar för Elisa kom av lei för att bo här eller till bygdena så bor jag inte åt hem. Han svävar här. Det är hans här kamer. Så säger han vi tänar en tjänst runt det här. Om vi får löna henne också. Hur ska hon gå lönnen? Först blir han om hon manglar. Henne manglar också. Men henne manglar också. Elisa säger vid Gehazi tänaren. Säger vi henne att du har nu haft allan detta omäga och kung. Vad kan jag göra fyrt till? Är det också att jag kan ta sig vid kong om till fyrt till? Eller vid herrhövdingan? Jag är inte att tillbå, ja. Han är uppe på högsta stället. Att göra det lätt för henne om hon tror på det. Hon säger, jag bygger ju här mitt med folkmöjt. Hon har ju inte annan insikt. Men, så säger Gehazi, tänar. Det är ju onkans son. Väl, för säger vi henne. Nej, han får själv, Elisa. Och säger vi henne, om detta månader nästa år, då ska du ha en son. Jag hade inte, hon säger inte tattla vid mig, men hon säger likvitt för tjänas kvinnor tog inte. Likvitt. Men jag var gammal sen där. Sen det skulle komma hon var. Men det finns en son, ett år efter. Och nu har han blivit en smadronkor. Jag följde till pappa sina marschen och han får höll på inne, tar beran hem till mammorna. Hon sitter runt och han dör. Jag styr långt än det som... Nej, inte en gång till. Och misste jag sin son. Men vad gör hon? Hon får upp i kammaren, läcker en sånchen och jag går smant. Och så får hon steg. Hon säger mannen, tack och gör bo om att få en häst som jag kan röja av. Så ska jag skunda mig att steg till godsmannen och så igen komma efter. Och med honom säger, kvi färd till han och det. Det är inte det man platt färd till godsmannen. Och hon säger, hon säger till det samma. Så säger hon vid tänaren, regn och harst. Stöcka mig inte med en röj utan jag säger till. Vi älskar det här och man kan utlägga akkurat som man vill. Men jag älskar att utlägga det och på tammatan är att er bandjefri att vissa onkor får stöcka henne så får det täcka trunna från henne. Ja. Hon vill släppa och jobba någon manna med knäck. Och hon kommer och säger, ja men alltså, vad är det som händer? Man kan missa en sån. Så
Hon är en trygg på hjärtan som inte skulle släppa förstöjsa. Och hon frästade jag och så stämde det att profeten han ser henne långt bort. Och han säger till henne, hade hon, ontsan, och sonen, kanske för att veta vad fejlar, vad bäger. Och profeten kommer till henne och profeten spyr henne, vet här väl vi? Vet mannetunnen väl vi? Vet dronchenen väl vi? Och vad svarar hon? Hon säger, ja, och hon vet väl vi. Ja, och hon vet väl vi. Hon är mist sån. Men hur kunde hon svara det? Tog hon hege trunna och hjärtan. Hon kände färgen vid bäktittnar. Han som är till för att han som är här för att hjälpa och kunna ha bruk för hjälp. Hon kände han. Hon har upplevt han för. Hon är finns ett ranger från. Detta kunde spela till. Ja, och hon var ett väl vi. Mitt i alla nejen, ja. Sen drar ett annat steg i gamla cementet om att om Israels folk att vi alla nejtar av er och inte nej. Och så är det om man halt och gå till färg. Om man halt och gå till han och kvile i hans armen som går om och ger väl och gröjer allt som tjejen är förvaltat. Det är bara en mål som är. Fra. Det är inte alltid att han läkar så grod och dog. Men han är alltid inne och på spel. Och röjner att förstöra tog en dagliga till. Men ta Jesus här. Ta i färgen här vid vägtidnar. Hon förvågar. Hon kommer till profeten. Och profeten säger till henne. Och hon fortäller profeten. Ta en kom till en kvadrant. Profeten säger till henne. Fär vi stäv någon och läcka han över anledning av drönsen. Men hon säger nej. Hon säger jag blev verad tjatar. Hon gävs inte. Hon vill lämna hem vi. Hon gjorde sig för någon färd profeten här vi och tyckte hon läsa det själv. Han fick in i kammare och han läckte om han av dronchen och till sist så ledde dronchen en uppåter. Och han säger, vi ger hans i Europa, här sa sådana mittiska kvinnorna. Han råpte henne så och ta i hon kom in till hans och säger han, tack sånt och gör så väl. Halleluja. Det är fantastiskt att det är Jesus och han är inte bröter. Inte det allra minsta. Och det ska vara med vittnesbord här. Det är inte som är okänt för jag. Och jag upplevde det sådant. En dag i omlag 20 september. Jag minns 20 eller 22 september. Och i 2012 tjej jag sedan. Han blev uppringd i sitt konstellation. Han blev uppringd av landsjukhusen. Och överlagnen säger Eifin. Han säger till jag kanske kommer ut av landsjukhus. Och jag skilte. Jag säger igen. För att några år låt. När jag gärna tog vi till steg. Ta i vi tos av i konten. Hon var färdig ut om morgonen till en kanning. Och så kunde jag själv råkna resten ut. Pura ovanta. I resten med bena vägen och sjukrasisten tog sig så av att avlösa konstellationer. Jag får ut här och till sådana låter man angående glömmer. Där man sitter här och börjar för att Ivlax ska komma. Och så kommer han och säger att tyvärr här är en stor krabbasotler i tarmen. Och vi gör kött av. Det här gick så häste vi och får ner av Bispebjerg hospital. Och det löj nog, men och upplevde en fantastisk tog. Det var så vinnerligt, det var så fitt, det var så. Det ena dag när hon kom ut här och har en operation när hon skulle opereras så säger vi att Hitchpack och han säger kan man vara så fitter som hos folk när jag vill.
Det var fantastiskt, det var så fantastiskt upplevs. Men så blev det en operation. En operation som skulle täcka en 5-6 timmar vant det här. Och då har jag en 2-3 timmar av vår färg. Då blev jag uppringt och att nu är Anna vaknat. Eller vi har vaknat. Det gick så att mäta det vi har. Allt gick simpelthen bara så otroligt väl. Och... detta var kvävda Mikael Hoste då blev opererad Hoste halt en dag vantande litja till vikskift i år kanske till tysta och långt lär kvällt av vårgur lär det av vårgur vitlända vuxle och i Köpmanhavn och en där bror dotteran så det här gick och medade jag väl så är det 12 december till en jolafrokostjan Lindene och ta börja symptomen. Symptomer som gör det att i löpet av någon dövn ta orka ännu inte vara mer hemma. Jag är samband vid ivlakna under landsjukhusen och allt som kunde ganga gäll gick bara gäll. Ta var jag vet inte hos nog det var inte nog punkt att täcka av men nog var fjärran och långt vi här stöcka och tjo i medan. Det rann ut lika kött som det luktar som man mäknar att äta och dräcka. Och i minst han där igen för att täcka åkerbrott. Hon blev inlagt och Bjarni och Stajver i Vlackne och han tog emot det. Vinsäller och fytter. Så säger Anna, åh, som det är gott av er här. Jag vill komma här. Alltså så händer det tragiska till att så kommer onkel infektion och ganga deltene och tar inte till min detta var visst Mikael Hoste lärde och säger att hon har kommit ut efter annet och vi som blir verande här så dör hon tåler inte till hon tåler inte den här omgången som omförsjukna så gånger här och vi minns att hon kommer hem efter så lägger sig sönsen och säger att hon inte gott över hem efter. Men det var inte batna, inte det allra minsta. Det hade inte funnits av nökron och väckten hon var mycket uppe till mig. Och här stod jag i sönsen. Det var det här det är. Och så spyrde jag Annie om hos jag nu, 2012 år. Så vet hon inte även att det var jag. Så gånger tog hon och det här bära. Bära gänga gäll. Knappligen så är det blåprövan när pura onormaler och det är inte av landsjukhusen att säga att här och här gäller kalium är så lågt att hjärtat kan stöka för att löta att om man får tabletter i sig jag har varit i konstellationen och åktat deras blåprövansvärden och hon långt att pröva tabletter det tar ju 4 minuter för att hon åter först tabletten in till hon la heil och i väskommet. Jag sov här igen, jag säger, jag vet inte, hon finns ju flåtande, men jag vet inte om hon tycker att den lyckas kött ut. Men det hade jag inte på, det hade jag inte till på. Det var inte en idé att komma ut helt. Och det gick bara värre, och så kom det att vi inte kände värre. Jag hade att jag hade aftan varit måndag eller torsdag, måndag vet jag. Och man lärde. Jag hade aftan varit måndag, och så närskast vi inte skiftade någon miljon och kör. Och fruktar kvällde ta koksar allt fullständigt. Annars är Jörg mig. Hon skulle ta tabletter om midnatt. Och hon säger Jörg mig. Kanske släppa ont han. Det som skulle ta att det var som det var tabletter hela tiden. Tabletter och flåtande. Allt var vaftig och vavgrädd till sist. Och som skulle lägga fri i tarmen. Jag är väl inne och lyse vad det gjorde av sjukhusen och norra och rysshospitalen och så vidare. Och så har hon för opiostroppar och för stilla tarmannar och för poinne och så är. Och han säger, Orsishmar, kanske bara släppa sova. Men jag säger, det är det. Jag sätter mig så vid tälten och hon får sova. Men uppe på tädje skulle det vetja han att tvärtom har sett ni så vetja han och hon vill bara släppa sova men hon kom så upp och ända ut jag bäste någon och får sputs. Det var det enda som inte har varit i år. Det var sputs. Så
Så det kom som en byrå träd. Och till sist så ligger den simpelthen bara. Jag hoppade läsa och galden och jag blev samförd om. Klockan var precis tror jag. Nåttna. Jag blev samförd om med hetta värt här. Så jag ser vi gärna vad ska det annat göra. Jag blev bansen så. Det här gånger inte mer att tumma ut av landsjukhuset så eller så. Jag hattade inte att hon skulle dodja av gulven den här visen om hemma tjock. Så hickar hon på mig. Och så säger hon, jag har alltid att jag blir frusk nu. Jag blir grött nu. Och jag hittar ni råarna, jag sitter alltid i eisen. Och jag har ofta också tas om det, sjåan tas om det. Men kvöj, det är inte förklarat. Alltså förklaring. Jag tycker bara, jag vet inte hur, men och då kom ni ut av ätterna. Och jag vet bara inte hur, och det är min spårning till herran, hur han skulle lätta kom färg ut av ätterna. Så det här var absolut inte stort. Men det är en fantastisk upplevning. Jag ser vid henne, detta gånger som jag är, att nu rinner jag efter ambulansen. Som var det vera som det vera vill. Och hon gick på mig och säger, jag har lite grött nu. Och jag säger lycka och färdlig att jag har alltid eisen. Det kan bara vara från herran. Va? Så Augustia, jag säger henne in i kammaren och får sjunk. Klockan färden av tröj. Och jag vaknar klart ut som morgon ett. Så ansen, Anna och sånsen. Och det här ansen är vi om någon vantrona sinne. Att hon ligger där, hon färger upp om nattena och jag är kjortan och hon ligger där också. Så jag får frispegla henne ut i gångerna, här var det nytt. Jag får ut av vese, här var det nytt. Så får jag ut och hukte ut kökerna. Så satt hon så fritt vid borre och fick sig en av hon är rista sig fram, en av fransbrödsflöjs och fick sig en tema. Ni ska kvart hjärta. Men nej, får jag mig äta. Och kanske inte skönsar mig en timme att äta. För jag har helt otroligt att ta. Hon är inte ett, hon är inte struktör. Men han färgen i bäcktet när han är vid Revitja. Den åttna. Och så är han tante jag hever annan nästan 20-20. Tjej jag ser. Sättnet han där igen, med ett vejtöjna, att han bräster horen upp tjock. Och Wolfgang, som är svag om inköpt för sista miniatörer, är han tyskare. Han kommer dit, han hickar om lunchen, så säger han kvar Anna. Jag säger Anna är och kvills, hur kommer det? Jag säger hon har det gott, hon blir grött klockan tre i natt. Grött klockan tre i natt. Så blev hon tjommad. Han var vid till Soriar, så får han till Soriar. Så är det en kist på en sig. Vad är det där Wolfgang säger? Han blev vid att ta som att Anna blev grött klockan tre i natt. Och här var kylån och han snackar om det och han gräter. Och jag spurgade han så, vad är det som fejlar? Och så fortäller han sön. Han var vid hem, han arbetade som elektriker i norra. Han var vid hem och ivnotta i Köpmanhavn och en hotellvärse. Klockan fyra, danska tog, ta vaknar han. Klar vaknar tog ett annat ständer in i kammaren, hotellrum och i kvitton kläv. Och för han var ången ivhund dig. Och han får att bia och han får att gråta. Det samma hände vi när ungar gentte upp i ungar kon upp i Höjvik. Först när det att någon var mötet har fortalt om fyra kunde att hon var vakna precis på samma mat. Jag ber för an. Det är fantastiskt. Att herren, vi såg ju när det var att han för att vi kan tjå åkon. Och gröjer han så ger han time och bavon, detta väldigt upplevelse. Så när han kommer i det så är han i bussrummet här som ger färre ser vi igen till att hon får mitt i natt. Sen för så ser hon blir grött mitt i natt. Att det är Jesus. Att han är Jesus som åker att uppleva.
som och leva samma vi och som och älska fram om allt. Som och är så tacksam för att känna. Han som gånger om och kör väl och röjer öll som djävulen finns valta. Det är det, det är en barda i mitt land och ta gov. Det är, det har också sagt att som tycker han såg att de får kvitsvart. Nej, det är kvitsvart. Det är det här, det är inte mitt. Det är allt som är det most of Mavron eller det är Jesus. Och välja så inte. Alltså, hick bara att heim, hur ser heimren ut i det? Kan det där ske? Det är en halvtrus, krutsch och igång för en evig enaste dag. Och det minkar inte, det är helt och västnar. Manna löv är undermätt. Många tydning att det är människor. Människor dödsar kvönt det här och i tusentatal av sjukon. Inte tog att man inte har med sin till det, men tog att man inte fördelade rätt. Det är inte tusen av oss kvann det. Jag hungrar inte till att mäter och manglar. Måste man vara här fantastiskt här gå hem. Men här gick så Jesus om och gör väl och visar dig som ber han om hjälp. Så jag får be dig om att till som inte känner Jesus, eller inte känner Jesus som den fantastiska hjälparen Og öllun ötsjum om at alliera til vi. Bjóðun at yfirtaka allt, öllun vi skift. Ikki bara tja tær, men tja familjen, tja bötnun, tja tjúnafélagi. Alliera til vi, bi hann om at bjóðu honum inn og i öllun vi skift. Du gongur skúla, etla du. Ja, på arbeidsplass du enn hef, bjóa Jesus vi. Letta vera naturlig at ta som Jesus som en møllega. Vi ikke bantjen fyrir at bjóa det fram til, ja, vars hva at jeg kjenner en som gonger om og gjør vel og hjelper. Jeg kan ikke slippe at jeg bia fyrir der og jeg har bygget for mennesken alt mot liv. Og jeg har omkant å oppleve en som har sagt for meg. Heldig sjuk. Jeg bygger ikke for alle pasienter, men jeg kjenner at Herre sier skal gjøre det. Eller at jeg bygger selv. Så gjør jeg det. Vi gleder. Men jeg har omkant å oppleve at en har sagt for meg. Jeg hadde vært forferdelig at du ber for meg. Hvor ber du for meg i dag? Men tvers og måte har vi opplevd at folk har sagt til innanfor jeg var i Vitalen, eller innanfor dere møttest, bæst du for meg? Altså jeg spør, ja, bæst du for meg? Ikke det kan godt være at jeg blir mer trus. Og til dømme, lægge takk et dømme til en dag jeg kommer å få med bensin. Mitt og kontantelle. Jeg vet ikke om mulighet han personen er til, jeg minns ikke hvor han er der. Ja, jeg visste ikke alt. Så kommer han frem og de er inn til meg og spyr om jeg kan be for seg. Og til så er det nevnt å si jeg var skratt, tog jeg at han skulle nyre, han var sjuk. Og til så er det nevnt å si jeg var skratt, jeg skal nok minnes til det, na? Og jeg hadde han behøvd, jeg syntes sjokkere av til å si, jeg tror det er ikke problem. Så båget sammen midt mellom bilene der. Men det er en fantastisk ressurs å greie, mulighet å greie. Og du blir omgant skuffet for å representere Jesus, alt. Da ble vi heller ikke inn der igjen. Og da ble han heller ikke. Amen. Herren har hørt. Takk, Jesus. Han er fantastisk. Skal enda vi å lese et brot av Bibelen, som jeg ikke ble... Nå glemte jeg det. Jeg skulle tage en... Jeg leide klart, jeg skulle ha det vi. En luttland, ikke målning, men et sort
speciellt prent som jag fick från äldsta sonen och svärdottern till att vara nere i Israel. Och Magdala, det är ju två vita syndrom kvart det är Magdala. En speciell bygd, en stor. Det hade köpt till mig. Låt lågan ett litet prent här och här ser man bara nere parten av en folkamångt. Man ser skokvar, bein och skokvar, bein och skokvar och så ser man en hund kommer in i mitten av beinen. Och det är sjålan det hon sjål som nämmer i kladna falten till Jesus. Och läs om henne i Markus 5. Vi hade läst henne bara att detta syster så skulle jag få fri. Nu var kvinna som jag har blåsat i 12 år. 12 år, ja. Hon är utstöjd nog av många och lagt någon. Allt och hon åtte har hon lärt att fyra. Och unga hjälp henne finns ju med att helt och västna. Det är kärlek god lösning av lagt någon. Hon har brukt allt. Och jag bara blev värd. Det är fantastiskt här. Som möter hon Jesus. Hon är hört om Jesus. Och hon skulle höra om Jesus från. Han var från termer som jag upplevde. Hon är hört om Jesus. Och kom nu att han från mitt och mitt folk. Och när vi klä i hans här. Ända hånden som kommer in i mitten. Beinen, ja. Tajma som stannar runt om Jesus. Och bär ner mig vid kladdarna för allt. Vi tar samma. Toppna i blåkjälte henne. Det sänder i vers 80. Hon säger, faj en nomi om det. Så bära er vid klä i hans här. Ver i hjälpen. Det är fantastiskt. Trygg på henne haft. Vi tar samma toppna i blåkjälte henne. Och hon kände lika om syn att hon var en frisk applaus. Men allt för att som Jesus kände sig som kraften och utgick från honom väntade han sig av i folkhoppen och säger, hur när vi klär i mig? Det är fantastiskt. Så kommer hon fram till honom. Rött och självande. Fattar ni i fyra honom och säger honom allt som det är värt. Ta sig att dotter tryggt tog in hon frälste. Färre fri och en frisk applåd tog in. Han är fantastisk, skulle han. Men det var ju en full av dömen om det samma. En fantastisk god som att greja. Och som min mannen som var, han höll till i gröven. Va? Och i det här är han också varit innelastare och psykiatriska del. Da? Han höll till i gröven. Till att pröva bonde han fasta. Vi gjorde någon lunch och något möjligt. Han skrattade allt sånt. Han var nätjön. Han skrattade kläderna i oss. Nejars människa. Ha? Nej, jag smäver. Jesus möter hon. Och det blev pura paff. Knappligen så sitter han. Sitter där i vägkornören. Jesus har han och pratar. Och Jesus sänder han ut som tror på er. Halleluja. Här är Jesus. Och här är er. Här är Jesus som åker här och upplever. Kan han säga. Jag har också om kvart. Hur kallt och kynisk och måstum över ni är. Jag har också om ett enda lilla detalj. Och till er att så gärna Anna blir grött. Så är och grått ett tvär appasin. Nej, tvär, ja. Och hon åt ett tvär ommesiner och arron. Och så gärna hon blir grött till hon finns ju frutjar ommes död. Tvär fymmar gamla, knappt fym, 4 och 1/2. Och 1 och 1/2. Och ymmendiken att hon skulle inte uppleva det. Måste man yngsta att hon skulle inte uppleva det. Så är det detaljer som jag åkte också om. Och att här inte skulle uppleva att det var en om. Eller här sa ommen. Jesus är fantastisk. Han är inte en teoretisk. God. Han är god som är vid bäktetna. 8 månader till. Jag tror på dig ner och så går du om och gör väl. Halleluja. Bara tre tänka trätt och till er. Vi vill gärna be för att vi tar ihåg att omkring vår er och blir ben för det. Vi syns känner Jesus och gärna be för det så du kan möta honom. Hvis du är
sjukur eller hur troplakar, vad det än ska veras, så vill gärna be för det där, andra väsna, att du ska uppleva Jesus som gråaren. Och det är två människor här som jag vet har troplakar, en har våra troplakar hjärtan, för pyne här omkring. Och en annan har troplakar nya vers, nya för riven och attraterar. Rinka på in i mitt. Så fru med oss så ska jag komma fram och vilja. Vi glädjer be för det här. Jag sätter mig här så, eller här så känner du bara. Men först och främst, njöt Jesus. Låt han inte bara vara en teori. Låt han inte bara vara aktivan söndagkvöld eller torskvöld eller mannakvöld eller tack för att möte men ja, tack för jag låt lätta släpp in det dagliga dagen och gittla till dagliga dag och han inser, han har borde tunna troplakar upp på krossen, han inser att bära till så är fri och till som känner han färdgjordat ena för en och utan att känna han. Amen. Ja, fyrir. Jeg heldur vi fyrir Sintja. Han gonger om. Kjer vel og hjelper ætlan. Jeg heldur vi teka. Fyrst teka hori. Tve fyrir jokken. Välkommen att rösa dig. Han gånger om ger väl och hjälper ödlån. Han birar ber och leker kvarst och sår. Han ner och i andan och tja ensam ödlån. Ber tjöken och löjve höll till ädlesar. Sår. Han är i andan och tjönsam mödlån. Ber tjöken och löjve höll till ädlesar. Vi tackar ösne er och er hyra och en markärer er. Ösne er och vi tror vi tar som sagt er. Yeah.
ska han som miskun fylltja møyne løy. Vins løykun hira korte sakne oi. O vi at suyo aldri der og nått. Ön kan med noa nøy han Bøkjena. Jeg leser henne av vi hjem ur Spanien. Jeg er ikke noen raske lesere, men tar vi forhold til Spanien i ferie, så stopper jeg en taske. Nei, jeg skal lese henne. Og vi er hjemme til Ligvern, så leser jeg henne. Og det var en helt fantastisk god bok. Så jeg har alltid at... Jeg kan ikke sier anbefale henne til Lund. Her stender jeg ikke henne, han får aldri bare lyd, men... Det är helt fantastiskt att uppleva. Och det som är alldeles särskilt i bösen är att det är att han nämner någon to kanst nästan fakta checka det själv och göra stora mål för det. Så det är inte gass. Så är alldeles det att det är fantastiskt. Och att Jesus är och att han helt vakt över och kunde att han hjälper till vidare vid. Jag har kanske varit alla för er, allra helst här vid det. Men jag kan tänka att det är bara till stortlagaren. Ta och jag alltid var på vägen vid, jag hade det här vid Jan. Vi tog över i Kottla för det, jag var hemma och sedan över. Och vi kom hem att vi gör en personbil där vi, eller jag är ju bilmekaniker så helst vi ringer samt och har haft ringdäck och allt möjligt. Och då har vi kommit igen ur brunnen vid Streimen. Akkurat du svinger, og da var det ikke rundkøring som du nå til øyes, da var det bare sving. Og jeg vet ikke hvordan jeg bor med at du ikke, men det enda så tror jeg at jeg rent inn i autoverne, og kuvhengeren, det var kraftig, kuvhengeren, han kom inn i julet, så jeg slapp unga ved. Og det var gøyre, det var faktisk himmelsøttene,
kan säga som är kava rock och åt möjligt och inte så inne. Och jag bara pura på att spekulera på kvart nu. Och mitt i det hela så såg jag en liten ljus uppe sig som bilar och sådana kan jag så tog jag mig i utan. Och det här kommer med mig ut. Jag vet inte om jag har tagit sig en man eller någon som helst, men alltså, jag minns bara att han fär fram om bilen fär in i autovärlden och springer som syndros råat och så till det lite glopp. Men jag är så väl ute i hokt och så att jag är förfärd av sig och jag mer att ha alla nytta jag just det. Jag kände igen han bilen och lägger fängaren och visste att det skulle mörja till. Men här kommer en mauer och han håller, eller bokar sig nyer och han håller i fängaren och håller han ut. Så att det täpper till tjocken och karavuerar. Men det smärsliga var i sin här, det var att jag vet så ena för att köra. Ta vare inte bil. Bilen, alltså, är helt bra att det var bilar. Jag minns att det är så olja ut, så helt bra att det var bilar. Men vi köra och är, och han är inte kommit förbi, det var smälare. Han var inte passerat förbi åken. Och han, här har jag inte bil vid. Och hade haft ofta en tås om och mest till. Så herren han tekst säger jag så in. Herre, vi tackar dig för dessa lötena och hur så fantastiskt du är där. Jag ska kunna minnas till hur du är på er och hur du viskar mitt någon här. Och jag ska inte skammas vi att fortälla för öron det som vi upplever av det här. Vi tackar dig för dessa sikten som har varit vid. Jag kunde bidra om att du framhållt han det vill. Jag säger att dig och vill ha tjata i munnen, halta din hånd till vår ta i munnen och torrare. Så lösnar det att tutt. Låt tutt namn kan man lista upp här. Vi ber oss nu för genus nu och för öron som är och samråden kommer att hemma vara tär till äro här. Jag tar mot äka rattare och djur så lösnar det att jag kan vara gagt för och kunna ett lärare. Och ber för dem som roa i land någon att de har gjort dem och visst dem för att här till att göra det som rakt är här. Vi tackar därför att du ber dig om att du måste vara vid kvarn önskan av och kvarn och ödlund ta emot familjen som är om på vad det är här. Mesta ödlund tackar vi därför att du kom sig ner och Jesus och natt. Det här tog alla straffarna och att det här som var till att locka oss och så att vi kunde få ett ävigt liv och kunde leva samman vid det här. Att det här var ett ävigt färg härifrån att du teker oss och en ödla. Du kommer efter oss ödlund senare. Tackar dig för allt. Och be dig fram alla vi av Jakob. Amen. Ja, vi ändrar vi att syns jag älskar att lända. Change 64. Elska vår till enda han sing nu jag samur elska vår honom som gav löyve sutt hjärstan svöjda karla höjk atla gav han tär ta ui herra krosse offra vår han bär elska vår till ändan kvönnar lusses där elska vår till ända han salm och vert och glär Ingen dævur kjemur tåttu suttja skatt Fyrir tær og tøynun Jesu hjärsta kall Tøknun tøbar dælar Tjögnun myrska nått Tjögnun tøyir tungar Lusti hetta hått Ta ui vævnir brust og hekta ori ta. Og en
så himmels balsam leies i arsta på. Elska vår till ändan kvann og en løses det. Elska vår till ändan salmer ver du i glæ. Ange det vår kjemur tate suttja skatt. Fyret her og tøynun Jesu hjärsta kall. Fyra kun og nøyva vandar høtta her. Sorgir kun og tingja her og tøyne fer. Åtta og ikkje vika salmen glønt er oi. Herren som te elskar, brøytest ikkje nøy. Elskar vår til endan, kvønn og løses det. Elskar vår til endan, salmer ver du glæ. Ønskje det vår kjemur, ta til suttja skatt. Fyret her og tøynum, Jesu hjärsta kall. Ja, så var det lykka, det var løsningar. Det kvinnemøte i Berua i Anna Kveld, klokkan 8, og det var Dina Bekk og Miriam og Røykeitje som kom og hava et år. Det var for kvinner som måtte være jævnstå, og så var det for menn og røstene. Det var så bøybeltun for menn vi her i Elim og i Åmorgen, torskvelde klokken 8. Det var vi på alferd. Ja, hvis det er noe ivig om hva det var som gjennomspær fire, så var det sånn. Jag tror att Jensen så var det mer. Jag får säga vidare att köpa en syn. Och så får vi så flyttade jag från tankan och körde in emot Söderbon. Och så tycker jag att Jensen drog och körde bensin av bilen jag ser. Och så säger jag att jag är färdig ur att bya Jens om att jag kommer bya för mer. Och ta också en mer om ganska det som kommer säga man länten. Och jag tar passa i blå center och snär klackor. Så jag ser mig lätt att bara göra det här och är hukte center och men så valde jag blonda. Men jag tror fullt och fast på att och ta en så här som har inte ju gymmer åter till rötten men de där sinja och jag hållte bara att det är jättebra för jag visste skulle hjälpa sinja så gott. Då har vi inte finnit här rötten att, men är friskare av sjuken i alla fall.